Det där solo ska det komma ett... Bankan-kang. Bankan-kang och så ska det komma en till refräng. Ja, först en till refräng och sen... Bam, bam, bam. Ja, precis. Di. Bam, bam, bam. Ja, visst. De kunde bara liksom... Ja. De kunde bara till en till vers och slutat med liksom soloslutet liksom. Det är liksom, därför ligger man snabbt över. Shit, jag hade värsta showen. Håller på det. Jag ser på det, du kan inte andas. Tagit ut det. Shit, den där ser riktigt nice ut även fast jag hatar öl. Såhär ice cold. Visst ser den nice ut? Det ser riktigt... Den är precis. Prova den då. Nej, jag hatar Det kommer öl. göra... Bara luktar döda mig. Så är det. Snabbt som vinden. Frustar som en tjur. Snabb som vinden. Jag kan knappt andas när jag håller på. Det var nästan lite för katten i min hals. Handen på magen, tallriken på handen. Det är så nice. It's working. Vad? Jag tror jag skulle behöva mer, men Vodka, det är det. Vodka eller bulle är det bästa. Bra, vet du väl? Dansband nästa. Din Big Brother. Sergio, hämta din mikrofon i vikten. Jag har haft sönder 2 gånger. Ja, det vet jag förvisso. Jag tänkte att han hade sönder tidigare ikväll. Han hade sönder igen. Ja. Oj, hur då? Sladden lossnade något. Igen. Vilken flott. Igen. På en liten restaurang. Marutiga du kan... Alltså man är ju... för fan, jag var ju röjde. Fan, vi röjde, Bella. Vi bara röjde. Jag vet, jag tappade också andan. Vi gjorde en show. Ja, vi röjde. En show alltså? Ja. Jag var lite ego där ett tag när gitarren tog över och bara gled framför det bara. Det var bästa det ska vara. Man måste gå fram i gitarren. Det är lite så här slash på den. Lite slash där. Jag som trodde du var Har du sett slash på Michael Jacksons konsert när han bara tar över och fick dra ut honom? Det heter slash? Ja. Det var ju det på en av Michael Jacksons konserter. Så bara kom slash och han bara drog över och fick dra ut honom för att han aldrig gå ut. Han bara står upp och han aldrig gå ut. Så bara ser man Michael bara står där liksom. Det måste bli vidare. Vad är det om hela när alltid kommer en tjej? Ja, men skål fan, vi är i final och grejer. Så är det med den här musiken. Jag tycker den är så bra när man spelar all bra musik jag vill dansa till idag när jag inte kan. Dance and River Dance. Kan vi inte bara dansa? Det här är River Dance. Nu börjar med tjackögonen. Och det är tjackögonen. De börjar. Jag får dimringa, dansa. Det är på tjackögonen. Jag får dimringa. Jag känner alltså svarta bitar. Jag älskar de filmerna också. Jag kan inte dansa för jag har så ont i magen, Puffel. Jag tycker att ni alla borde ligga ner och ha sympati-ont med mig för att det aldrig hända. Fucking orättvist. Inte idag. Alltså kolla. Det är det som är hans åkare. Jag har inte sig i mitt stär. Kan inte jag få ont? Smyga in där och hämta några. Ta mig. Det är lugnt. Det är fler. Jag kan inte, jag har för ont. Alltså ont, det går inte. Det går inte, jag har jätteont. Jag ska dansa med dig när du sover imorgon ska jag dansa sönder dig. Ja, men det är... Vi har ju ett chackrum. Ja, jag vet inte vad ni gör riktigt. Kolla nu, det är roligt att du ska bara fucka i. Kom igen, visa vad du kan. Varför kan inte jag få vara med? Jag tycker jag ska köpa ensam. Då ska jag sjunga det, Puffen, han förstår inte. Vad sa du? Han vet inte att jag är sjuk. Får beskriva det här på ett bättre sätt, tror jag. Okej, vi går chack. Grekiskt. Visst är det grekiskt? Ja, det är det. Mina gudföräldrar är säkert. Är de? Ja. De är från Thessaloniki. Åh! Vänta, mina klackar! Oj! Han försvann. Jag står där just nu. Jag älskar honom. Ska vi ta den här, eller? Jo. Jaha. Men det var för att hämta till dricka sen. Det går jättebra. Ta den där. Du ska vara sån. Ta den. Jag behöver ha på det.
I'm so confused. Som jag ska bli med dansa. Nej, det är inte. De får kyckling. Jag är faktiskt där. När hände det här? Vad hände? Ska jag vänta på vad som kommer skolan? Come on. Nej, det var sjukt. Okej, Christian. Jag kommer ta dem till det första bedtime. What happened? I'll get to it. What? Patricia är sjuk på 5. Balkanits. Patricia är sjuk på 5. Patricia blir ledsen när andra har så roligt när hon inte kan. Patricia, det finns ingenting roligt. Men du hade Det jätteroligt. finns ingenting roligt med det. Jag vill också dansa. Har du tagit in faktumet? Att Patricia är sjuk? Ja. Ja, men det är väl alla. Jag hoppas inte hon är sjuk på det. Jag hoppas varje magont för alla vi kom till finalen är helt magsjuka. Nej, men det är ju bara ont. Jag mår ju inte illa. Jag har bara jätteont. Det var min jävla mage som vanligt. Jag hade ont tidigare idag. Jag tror Red Bull vodka, det var fan. Det är det bästa som har hänt. Det löste nog biffen alltså. Det bästa som har hänt är vodka Red Bull. Just nu, actually, yeah. Jävlar vad det var. Fan vad jag är röjda. Ja, Fan vad jag är röjda. Bra Sören. vi körde värsta dansen. Jag fick så smärta. Vi var inte ens med på vår show. Ja, jag tror jag fick hjärtinfarkt. Vi hade en egen. Vi hade showen på toan, du var inte där då. Varför leker du med känslorna? Varför leker du med känslan som jag har? Nej, inte känslan. Känslorna. Känslan som jag har. Då blir det helt konstigt. Det är Gud. Det är en känsla om mig. Ändå sa du nej. Jag köpte allt till dig Christian, men ändå sa du nej. Utan det är mitt visa kort, men ändå sa du nej. Det är det du hör i ditt huvud när du hör den här låten. Det är ju... Ja! Som jag känner till mig. I look like I feel that. Kom igen, spela med musik. Jag ska testa för första gången i mitt liv. Blanda Red Bull vodka, fan, det är bra. det kanske funkar. Nej, gör inte det. Ta peach cider. Varför? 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 Red Bull. Men vad sa du peach? Ge mig- Tror du på fullaste allvar att den här Ge mig stackars rätt. jäveln på den här vinfarmen i Chile gjorde allt det här arbetet och väntade typ så här 6 månader på den här druvan? Alltså, varför tror du att peach cider är mer värdig dryck än Red Bull? Nej, men jag tror det är en bättre mix än Red Bull. Jag tror Folk Red har Bull är dött bättre. av Red Bull vodka. Nej, Okej. det är meat. Ja, det... Jag har aldrig dött i en meat. Okej. Så mycket Red Bull vodka jag har druckit i mitt liv. Så många fyllor Bella har haft av vodka Detta Red skulle Bull. ju vara vin Red Bull. Här sitter jag redo och levande. Kör, gör ingenting. Jag bryr mig Do inte. your thing. Jag ska ha lite is. Gör det. Om du trillar över, varsågod. Då har jag sagt något innan. Gå. När ni mun. Kör inte 2, kör 3. Här, ta mitt glas också. Fyll den. Förstår ni? Vi har fått samma kund, vi kanske Det går inte. Jag har för ont för att resa mig ens. Och sen Red Bull. Jag lyssnar inte på mig. Varför skulle jag ha någonting att säga? Jag kan inte. Alltså, jag önskar att jag kunde. Jag kommer dansa när jag kan dansa, men jag kan inte dansa nu. Jag hoppas på att spela musiken där inne också för ett ljud. Om man är högre. Men det känns mer som ett zumba-pass med mig själv. Zumba-klass är livet. Zumba! Zumba, lyssna. Ja. I'll hook you up. I'll get you some Zumba. Ben has her own show going on. Ja, det är så jag sugen på att gå hit och joina alltså, när jag är så jävla sliten alltså. Jag behöver ha ett solotall då. That's where we at. Shit, vad jag saknar min keyboard nu. Nu saknar jag min keyboard, mest av allt. Jag tycker du sa min kino. Hon är bara några meter bort. My keyboard. Saknade min keyboard really, really badly. Oh, Det betyder min bästa kompis. säkert. Jag känner mig lite Napoleon Dynamite faktiskt. Dansar liksom, fattas bara snowjoggers Någon som är liksom. trött? Nej, för fan. Jag vill inte se er gå och lägga er inom den närmsta timmen här. Nej. Det är gött. Det är gött. Det här känns väldigt Shakira för mig. Shakira! Vet du vad det här? And you're crazy and you feel it. Loca. Känner du det?
Det är samma bit. That's what I felt. Det var slitsamt det var. Förr i tiden orkar man hålla på hur länge som helst. Vad är det för fel? Patricia, det är nu du ska typ hålla mig tillbaka från att typ göra såna här saker som fuckar upp min rygg. Ja, slå in volt. Tänkte du det nu eller? Ja. Vad kör? Musiken gav mig. Kör! Nej. Ja, så ont som jag har haft de här dagarna, it's not fucking worth it. Även om typ hela mitt tvångsstiga... Du vet att när jag blev... Mamma, lyssna inte. När jag blev så på polisen på stan och de var för att jag fick full allt här. Och de bad mig att gå på en rak linje. Alltså. Så skulle jag vara såhär, började jag så sur att jag började kåta istället. Bara för att bevisa att jag var helt nykter. Ja. Det hjälper inte. Men ofta inte. Det är mitt problem. Alltså, du ville ha mig i balans och on a fucking straight line. I gave you a straight fucking line. Ja. Det var orättvist. Just saying. Shit. De skjuter på plats för att de tror att de kan kung fu. Unowned. Ja, det här är bra. Det här är bra. Barka på, lite barka på, lite barka på, lite bam bam, ska bam barka på, lite barka på, lite barka på, lite bam bam, ska bam bam. Helt shaky. Vad säger hon? Hon behöver dig. Vem? Sergio? Yes. Lite dansade du också, Puffen? Ja, men jag är fan inte varm. Men de vill inte stoppa mig förut! Då kör. Så roligt de har, va? Ja. När Puffen sa att han inte ansträngde sig för att vara rolig, att han visste att han aldrig var rolig. Så rädd. Vi ska snacka om det sen, när vi kommer ut. Men... om man är en smart människa så... Vet man att han vet. Ja. Man vill inte vara cynisk. Nej, Men det är man. det är man. Sagt. Och det har jag bestämt mig för att ta utanför. Men ja. Det finns ett och annat kring det ämnet. Precis, men det är så jag menar. Jag älskar mannen, men... Vad sa du? Men det är det jag menar. Det förändrar inte att jag älskar mannen, men jag menar... Nej. Men det är bara så här. Men ja. Ja, nu kom den här loungeiga igen. Vad sa du? Nu kom den här loungeiga känslan igen. Eller hur? Ja, den passar magrunt. Ja. Alltså, jag tror att det här hände redan från början, men att man bara, alltså, att ni tyckte om varandra, men att ni bara bortsåg från det. Jag och Puffen. Nej, du och Linnea. Jag ska bara. Tror jag. Du vet, för det jag sagt innan, att det är vad man ställer in sig på liksom. Men det är alltså, hon har ju haft partner hela tiden liksom. Alltså, Så då är det klart att hon också typ så fokuserar på det. det är klart. Även om hon typ gillar någon annan också lite, eller vet att det finns potential, så är det klart att hon bortser från det för att...
Nej, sätt dig. Patricia! Lägg bak då. Var ska du sitta då? Okej. Oops. Så oroväckande. Det där var så oroväckande. Så. Men vad så bakisar? Fiskar? Skit i det för helvete. Jag skiter också i det just nu. Denna dagen jag var bakis på söndag så. Nej men det är sant. Man måste Jag vara insisterar, jag kan väl inte säga nej då. Jag menar. Ska du raka? Men det är klart. Han gjorde det innan Alltså, det är också. klart. Ska du raka med det där lillfingret jag dör? Alltså det... Christian bjuder, jag bjuder till också. Kolla det där äckliga lillfingret. Äckliga lillfingret. Vad gör du? Hörru, ta det där lillfingret. Wet Willy, Wet Willy, Wet Willy. Jag ska också raka så här i detta. Att vi ska samla alla spelare i soffan. Kolla på Det detta. känns som att vi har fler videos att se på. Visst? Jag tror inte jag som fick se om Linnea-videon. Så rädd för den här rökningen. Jag är så rädd för den också. Någon mer? Det där går inte. Det hade varit underbart om det fanns fler, för jag tror inte det. Oj, det var en slut. Så rädd för den här rökningen. Det hade varit så lätt för alla. Han är obegriplig faktiskt. Jag hade hoppats att se typ alla Kolla på som det, det är ju så Karin och viktigt. Alex och typ Debbie, Sasha. Sasha. Alltså, jag är uppväxt med sånt här. Det är riktigt nice. Mississippi Café. Jag har dåligt samvete. Ja, det behöver vi verkligen ta. Nej, men jag har det. För att jag har så ont i magen. För att jag är så Det är här. inte ditt fel. Nej, jag vet. Hade jag haft ont i magen hade jag knappt pallat att sitta där och vara trevlig. Och du sitter där och är trevlig. Precis, jag hade nog lagt mig för länge sedan. Så jag menar, Ja, precis. Men jag är mer så att typ, magen blir inte bättre där än här. Så typ, alltså ni fattar vad jag menar. Att jag bara placerat mig så bekvämt som möjligt. För jag kan ändå inte somna så lätt när jag har ont i magen. Så liksom. Patricia, Ja. jag har inte varit samvete för ont i magen. Det är ju bara ont i magen. Nej, men det är bara så dålig timing. Det är så typiskt min kropp. Den är liksom aldrig på min sida. Den är alltid motarbetar mig. Det kommer gå över. Och Jag borde mordhota den precis som Sergio borde typ säga till sin hud och tjäna sina egna pengar, du vet. När den ställer såna krav. min hy behöver tjäna sina egna pengar faktiskt. Det var det jag sa A häromdagen. lot of work right now. När han You have to bara... sell a lot of work. Alltså, It's just the money. Exactly, so it should make its own money. Ja, för det var det Sergio stod där och sa. Nu vill min hy att jag ska dra ner på alkoholkonsumtionen och typ ändra mina vanor. Och så var jag så, jag bara... Om din hy ska hålla på och säga så mycket om vad du ska äta och dricka så kan den ju tjäna sina egna pengar och köpa sina egna grejer då. ja. Det är fortfarande kul för mig. Hade jag haft dåligt samvete för att jag var så jävla knäckt över freezeveckan som jag tyckte var så jävla rolig, så hade jag nog... Alltså det... Varför var du knäckt över freezeveckan? Nej, freezeveckan var jag inte knäckt över, utan det var just att jag var ledsen. Jag mådde dåligt. Jag var knäckt. Nej, det var inte därför. Jag ville inte att någon skulle komma ens. I slutändan så ville jag inte det. Det hade bara känts så konstigt för mig att lämna. Jag började gå ut, så hade någon kommit och så hade jag bara... Nej, jag måste... Ja. Det hade bara känts Alltså konstigt. jag visste att ingen skulle komma till mig på freezeveckan. Jag visste också att ingen skulle komma till mig. I was prepared. Jag var bara såhär, om det hände hade jag blivit starkt förvånad och det hade blivit typ värre än Nordenbergs Ja. story. Så att, Jag grät hela dagen efter min syster hade kommit. På natten också så grät jag alltså för att det var så sjukt. Så det var, även fast jag var så jävla glad över det här så var det nog jobbigt. Förstår jag menar? För att se en person som du inte ens ska prata med. I knew. Sen dagen efter så kom en av mina bästa tjejkompisar in och det var ännu jobbigt. Alltså det blev så här, allting det var så direkt liksom. Men Rosie! Du snackar om finalplatsen. Här har du den. Här har du Om den. det hade varit någon jag hade Jag sa att hon attackerade. Okej så. Om det hade varit någon jag hade önskat hade kommit på freezeveckan så hade det varit Hon Anthony. tyckte hon var för att utan finalplatsen. Hon sa det så många gånger. Anthony. Finalplats. Anthony, I wish you were here. Ja, exakt. Hon sa att det var I wish idiot you som got here. förstod den. Hörde du också Ja. det? Ja. Hon fann Hon bara, det du inte. min fan kan du ta finalplatsen. Här har du finalplatsen med värdighet. Med fucking värdighet. Ja, tack. Jag sitter här. Nej men det är inte samma sak Christian. Nej men det är inte samma sak. Hade jag tagit den, då tog jag den. Du fick den. Det är en annan femma. And you earned your own way there. Du, nej men från hjärtat, det var en värdig person som fick finalplatsen från första början. And the second time too. Idag.
För alla bara får gråta den här killen. Alla bara får gråta den här killen. Jag var fan inte glad. Du bara... Ole. Jag grät inte. Nej, men du bara... Ja, men jag känner mig skyldig. Jag fattar, jag känner exakt samma sak. Jag känner mig jättekonstig då. Känner mig konstig nu. Runka på det här. Ja, just det. Det är säkert som VM-låten. Nej, den här. I början. Den här låten som... Ja. Den är sjöng på. Den är sjöng på. And I feel like... Ja, jag vet vad det är. Du vet vilken jag tänkte på. Du sjöng på något först. Jag vet inte hur det går. Ja, men det är dem. När lagen börjar så. Wait. Det älskar honom så jävla mycket. Han liknar Michael just nu också. Det är så Ja, det är han. Alltså vet du vad sjuka är? Det här är faktiskt min bästa kväll här inne. Det är så jävla skit men jag ser bara spår. Jag ville göra en Game 5 igen, men jag ska inte göra det. Nej men det är verkligen, alltså det sjuka är att det här är faktiskt typ nog min bästa kväll här inne. Jag känner så jävla mycket glädje just nu, alltså det är så skit. Den är där handfatet, vid disken. Vad som än händer. Alltså Vi är lyssna. här och jag är glad att det är ni som är Mitt här. mål var bara att få gå ut med er tillsammans, förstår du? Vi kommer lämna det här stället tillsammans. Alltså, förstår du? Mer eller mindre i alla Alltså, fall. ja, även om vi kommer att lämna det här stället tillsammans, i fucking samma bil tillsammans till festen. Och det betyder så jävla mycket för mig att vi behöver lämna stället ensam. Jag kommer lämna det tillsammans med alla er och det gör mig så jävla Samma glad. dag. Ja, samma dag. Och det är så Det är jävla, vad vi vet. det är så jävla sjukt, alltså att lämna det tillsammans. Jävla sjukt alltså. Alltså, jag är ju... Ja. Vänta, Ja, det börjar bli fan. Oh my god. jag tänker på Michael när jag hade introt. Vad är det vi håller på med egentligen? Jag vet inte men... Vi bor här inne. Ja, exakt. Vi är som innekatter. Exakt. Det är inte konstigare än så. Jo, det är konstigt än så. Du vet det också. Alltså jag blir lite rädd över att han och min syster är lika gamla. Vem? Uffe och min syster. Ja, han är så omogen och hon är så mogen. Nej, jag vet inte. Det känns som att han kommer från en annan tids... Du såhär, yttre i rymden. Men tänk på att jag är 4 år äldre än Puffen. Jag vet, men det känns inte som det. Det känns som att jag och du är lika gamla. Men det är bara att Puffen Det känns så random. men det är bara att Puffen gör en grej av att vara lite så gammalmodig och excentrisk. Alltså jag kommer aldrig glömma bort honom. Förstår du? Alltså det var såhär, den där Puffen. Han försvann. Den där Puffen var I had to take it away. Because of Bella. Ja, men det var skönt att han tog bort det för jag störde mig jättemycket. Men jag såg den så här. Jag bara, hur är den här dagen? Men de där var prickar. De där var bara såhär fuck up. Den såg lite klämd ut. Bra. Ja, men Not visst, det såg ut som att man skadad Som att någon. han hade klämt sig. Ja. Du vet att jag älskar dig, Sergi. Annars hade jag inte brytt mig så mycket. Bara, kom vi lockar ditt hår, kom vi sminkar, kom vi gör det. Jag vet. Thanks for my face and hair. Love you. Ja. Ingen går väl och lägger sig nu väl? Nej. Nej, tack och... Jag väntar på att jag ska bli Det är frisk. därför jag känner mig så stressad för jag vet att någon kommer gå och lägga sig Jag snart. har inte läge på att lägga mig Nej, just nu. tack. Jag är så jävla Jag taggad. väntar Jag på har att bli dratt frisk. 2 Red Bull. Alltså den här vodkan Red Bull, men jag gjorde mig så taggad. Alltså, det är skitbra, jag gjorde den här. När jag la mig i sängen. Jag önskar det kommer vodka Red Bull. Jag bara... Kör den hela dagen. Vodka Så Red Bull. jävla tungt alltså. Synd om jag inte hade en Jag ska hel prova. flaska. Vad säger du? Jag skulle haft en hel flaska hemma igen. Du vet att jag klunkade den själv och sen lämnade in den. Men det var ingen anledning varför. Ja, det är klart. Nej, jag tycker så dricka om inte jag får Men det fläckar. Jag ska skiter skita i. Jag ska ha prosecco, that's it. Skita i. Prosecco Bryr mig är inte. kärnan till en livsplats. Om inte jag får prosecco. Ska Lambo. I want a Lambo. Men vi kommer få inte Lambo, för vi alla får inte pass, men limousin kan vi få. Lambo. Lambo, hur många Lambo ska de hämta? De får hämta... En till mig, du kan åka taxi. De får hämta 5 Lambos för alla vi ska få plats. Det går inte. Jag har åkt Lambo, har du åkt Lambo? Eller Jag kan prata på söndag, jag kan inte prata här inne. Jag har sagt till 100. men så många Lambos vi har åkt, mannen! Jag har åkt Lambo en gång. The most tacky car in the history of cars, men det är det som gör det fun. Lambo. Så pinsamt. Jag har åkt ett par sportbilar då. Men jag gillar min Datsun. Nu kommer det först. Are you ready?
Det är väldigt Gloria Estefan. Ups. Helt jäkla roligt. Pigna till lite. Hej go. Men det är härligt med lite musik. Det är trevligt. Jag gillar det. Och kiss. Det problemet när man dricker. Jag önskar lite ro i magen nu precis här, för då skulle vi kunna dansa lite. Ja, jag önskar också det. Men jag hoppas att det släpper snart. God willing. Ja. Theology, God willing. Problemet som jag tycker oftast när jag dricker är att efter man gått på toa första gången Så tar det aldrig slut. tar det aldrig slut, för då har man liksom någonstans öppna förseglingen, den här vakuumförpacket. Så nu är det liksom bara sådär, det går rakt igenom, så typ jag går ut, jag kissar, kommer in, chillar lite 10 min, så jag kissnar igen. Ja. Really fucking annoying. Och när man går ut också, kommer in dit och så är det kö, så måste man stå där och göra den här stampdansen för att ingen kissar på sig. Fett irriterande. Ja. Så jag övar på den. Medan jag kan. Varför tror du att du har ont i magen? Jag vet inte, jag tror att det var för att jag hade ätit för lite, men jag har inte ätit så jävla lite. Men för det brukar bli så att om jag inte har ätit tillräckligt mycket på dagen så typ har det liksom plötsligt gått för långt. Så då typ när jag börjar känna att jag får ont i magen, så typ fast jag äter bananer och sånt, så är det typ för sent, för då har det samlats för mycket magsyra eller något sånt, så då blir den helt uppsvullen bara och gör ont. Men nu har jag ätit massa mackor också, så jag tänker att det borde släppa snart. Men du... Du tror inte att det hjälper att aktivera, eller är det Nej, det går. Alltså, men jag ska prova att gå på toa igen snart. Det har blivit lite bättre nu än vad det var precis innan. Vi har inga bra maggrejer här då. Vi hade någon sån Novalucol eller något sånt. Ja, typ såhär bifolack eller något sånt där tok. Fy fan, jag kommer ihåg jag var på festival. Jag hade haft magsår innan jag kom på festival. Ja. Fy fan vad det var. Man så... var festade så in i helvete. Jag vet, jag var på toa dagen innan. Och jag, om vi säger så här, det var blod. Ja. Ja, jag var riktigt risig och vi drog på festival och jag brassade på med spriten och det var ett jävla party. Jag tryckte i min vän som då har ulcerös kolit. Jag tryckte in hans medicin och bara körde, bara pressa. Körde i mer kortison, bara dundra på med pentasa och du vet, det var ett jävla, fan vilken jävla. Men extra plus. Jag har haft problemmage sen jag var 11 och då var de så här, du har makat här. Så jävla skönt. Kanske som IBS, vet du, bara så här. Jag bara, vem pratar hon med nu? Bella har tal igen. Hon har tal igen. Har du tal? Ja. Bara de korta och tjocka. Jag sa bara till min släkt att de måste inse att de är korta och tjocka. Att vi alla måste banta och äta mycket grönsaker. Det är bara till min släkt. Ja. De måste alla inse att... Att de är korta och tjocka. Ja. De måste inse det. Jajamän. Okej. De måste inse att vi alla är korta och tjocka och vi måste göra något åt saken tillsammans. Det är så jävla bra. Jag bara, vem snackar Bella? Men nu kände jag på toaletten. Så hörde jag Patricia och professor Rössar ute med varandra. Hon håller ett tal i... Patricia, Bella, du ser bra, jag är cool och sitter och går omkring och pratar med mig själv. Jag bor ändå i skogen. Du är ju knäpp, på riktigt. Och ja, mår inte bra. Jag sa bara att alla ska inse att de är korta och tjocka. De måste inse att de är födda att bli korta och tjocka. Vi alla måste börja äta sallad. Vad är problemet? Alla som inte kunde efternamn. Nej. Kuno. Men alltså, det heter Kino. Ja. Man säger Kuno. Kuno. Hej, Kuno! Det ska jag komma ihåg. Jag är Helsingborg bara. Kuno! Helsingborg finns inga Kuno, det är bara min familj. Så vi får åka till Södertälje och snicka det. Jaha, okej. Men där går du åka till Södertälje. Vad sa du? Kuno! Jag hoppas att jag utsökte alltså det var inget... No disrespect. Så kommer min morfar som var på... Min farbror som var på Sydpolen. Vem Kuno? Kuno. Ska du med till Sydpolen? Till stranden kommer han säga. Ska du med till stranden? Sydpolen. You're not even that fat, like... Det här är Big Vad Brother. betyder? Sergio, gå till Slussen. Slussen? Jag svarade uttryck. Om jag bara rasslar på lite. Hela klippen pass. Alltså jag... Mysigt. Ja, skönt. Det är skönt. Det är bra. Det är skönt. Patricia. Repent.
Okay, Kelly, let's go. Jag bara gå på toa. Drag it out. Yeah. Jag har ju alltid gint i munnen. Jaha, det var lite mer sån där. Sitta. Ja. Fan vad trevligt. Jag tycker bara så här mycket. Så här mycket säger jag. I know what you think you know. Don't try me. Jo, try him. Ja, var snabb. Patricia. Ni var mina favoriter sen startade jag kom in hit. Det är så sjukt att jag sitter med er här nu. Det är så fucking sjukt från hela mitt hjärta. Ska jag säga någonting roligt med det? Här, ska jag förklara det för dig? Att jag är kort tjock. Nej. Du är inte kort och tjock. Hade jag blivit inte tits, I would have chosen you. Ja, för att jag har gått upp i vikt. Vänta. Det är inte sillis här. Får jag säga någonting eller ska du prata över mig? Bestäm. Du bara bestämmer dig. Nu kommer jag här med det bitchy integritet. Alla som är här, minus puffen och with a reason. Jag har... Nej, ta mig sen. Jag kommer att prata på mig. Jag vill ha 200% focus out. Okej, I'm looking at you right now. Ja, tack. Alla som är här, minus puffen för snurrans skull. Didn't vote for any of you at any point ever. Jag aldrig. Jag vet att vi inte får prata om nomineringar. Okej, jag bara säga en sak snabbt. Jag bara säga en sak snabbt. Jag vet att vi inte får prata om det, men jag har aldrig nominerat en av er. För att jag har alltid diggat er från första start. That's it. Punkt. Stopp. Även om de säger att Bella, du bryter mot reglerna. Jag vill bara säga det. För att ni har alltid varit mina favoriter från start. Alltid. Jag har aldrig... Även fast inte du gav mig en tanke i början så gav du inte mig någon... Förstår du? Jag hade ingen åsikt om det. Fattar vad jag menar? Jag bara tänkte, han säger inte mycket. Men varför jag ville att det här jävla stängslet skulle brytas så att vi kunde bara snacka med varandra. Det sjuka är du påminner så mycket av många av mina killkompisar. Du har den här, du är väldigt så här tillbakadragen men ändå inte. För du har den här så här, lite så här, du är lite så här blyg men ändå inte. Och det är det, du påminner så mycket om just en av mina killkompisar extremt mycket. Och grejen är den att de människorna som är här just nu var exakt om jag visste skulle sitta i final. Och det är så fucking sjukt för jag visste det. Jag visste det. Förutom mig själv då, jag trodde jag skulle åka första veckan. No, I knew. Nej. Det är inte jag. Man är kort tjock. Okej, ska jag säga en sak? Av lyxsidan, somebody had to make it. Okej, från lyxsidan. Somebody had to make it. Från lyxsidan trodde jag skulle vara Elin faktiskt. Från lyxsidan trodde jag att det skulle vara Elin. Ska jag säga varför inte? Bara av den simpla anledningen för att det enda folk snackade om var when is she gonna step out of politics. Boom. Jag vet, men jag kände mig bara så jävla dryg för att jag bara typ såhär... You're the only one left. Jag vågade inte prata med er. Jag blev nästan gråta. Jag bara pratar om oss. Jag sa det, jag var dåligt. Men jag mådde dåligt. Jag bara gillade det. Förstår. Jag sa det från hjärtat. Jag kan inte hjälpa att brorsan lät mig komma in 7 dagar senare. För att jag kom in samtidigt som er så jag var en av er. Mitt problem... Exakt så jag kände hela tiden. Hello. Mitt problem är att jag vill av egen person så vill jag vara lite orättvis och kunna välja vissa personer som jag favoriserar tycker bättre om än andra sen vi kom hit. Jag har hela vägen velat. This is the honesty. Velat vara a bigger asshole than I really am. Jag har velat göra det för att då hade det varit så mycket lättare för mig att spendera 10 veckor här och kunna bara säga. Jag har önskat att jag hade varit a bigger asshole. När jag kom in hit hade jag så bild om alla, förstår du? För jag hade sett programmet också. Jag kunde inte. Nej, ni kunde inte, men jag kunde se en vecka. Jag hade sett bilder av alla. Men... Tänkte du någon gång där såhär, jag ska inte titta? Nej, aldrig. Jag var besatt av att titta. Sista kvällen innan jag skulle hamna på... Jag bara... Jag åkte till Stockholm när jag körde själv upp. Oh my god, mitt flipp när jag inte kunde komma in på nätet och se klippet. Jag pausade allt tills jag fick se klippet. Hey everybody, what's going on? Rob Cisternino here with some Survivor 41 post-season coverage, and we've got a good one for you here today because I am joined by somebody who I think is going to have a lot of interesting things to say about the season that just went by. Please welcome in Dr. Evie Jagoda. Evie, how are you?
Man, I am so good, Rob. Literally, this is so exciting to me. Like literally when I went on the show, I was like, no matter what happens, I'll get to do an exit interview with Rob, and now I'm doing a deep dive. Like Now we're doing a deep dream come dive. It's all Dream come true. it's all happening. Evie, you're too kind. Great to have you here to be able to talk this through. I was really looking forward to getting the chance to talk to you because I feel like that you are somebody who, and I love when I see this, is that I feel like that your passion for Survivor just like pops off of the screen. That means a lot to me. Thank you. And it's just so, I mean, it's just so fun. It's the best show. It's the best game. And like literally the whole time I was there, I was just like, this is it. This is the dream. So yeah, to get to talk about it with you is so fun. I can't wait. Did we get your backstory on how you got into the show? I'm not sure. I think I might have talked about it a little bit in my Mike Bloom preseason, but basically, so my partner's former roommate went to high school with Rourke from season 35. Okay. And so the two of them, my roommate, my partner and her roommate, Rebecca, started watching the show then, or Rebecca had been, a fan for a long time, but so they got into it at 35. And then when I started dating my partner, I think it was like season David Goliath had just started. And I dropped it on with them and I was like, what the heck is this? This is so good. And then I just like started binging like crazy and yeah, have seen almost everyone. So I didn't, so you are in the last couple of years, but you have just gone, just on a wild binge through the whole thing. Exactly. You can become a super fan quickly if you are committed. A lot of people do. Yeah. And so then what was your trajectory? Was it HHH and then back to one, or did you bounce around? So I started, the first real one I watched was David Goliath. And then started, I think I at first was bouncing around. My sister came to visit and it turned out, we didn't really have any plans for what we were going to do. And we were just like, what TV are you watching? And then she revealed that she was a Survivor fan, which I didn't even know. And so then when my sister was there, we binged Cagayan and also One World. So like bouncing around between, by the way, I think One World underrated. I don't know if that's a hot take, but that's a great one. Well, can you drill down on that? What is it about that? Is it just Kim's game or is it anything else in particular? I think it's, so obviously Kim's game is amazing, but compared to like Redemption Island, where you have obviously Rob is playing a great game, but then I feel like everyone else is kind of boring in that season. No offense. I feel like One World, I mean, can you ask for better characters? Like you've got a lot of crazy people there. So it's like a fun one. I don't disagree with you. I feel like that when I went back and I watched One World when we did the countdown in 2021, that I felt like it's not that bad. I mean, I really go by how many times are you watching an episode, and it's like, oh my god, how many times are you looking at your watch? And I feel like that while like the outcome is a little bit predictable, like it's not as much of like a straight shot as it is in some of these other seasons. Exactly. And I also feel like, I think it worked out well that Colton left, because that's the part to me that's like unwatchable, is the just him being so horrible. But like at least like I also feel like it's not like Mike Holloway just like beasting to the end where it's like the strategy then doesn't matter. It's like Kim is like it's fun to watch even if the outcome is inevitable. So anyway, so I watched those ones and then I basically started a chronological binge and paired it all with the evolution of strategy. Oh wow! So, yes, I listened to almost all of them. Yeah, the evolution of strategy. Yeah, and I study evolution, so it's like literally. Yeah, so that's probably like the hackiest thing that I could say. I will say it's been said before. Yes, it's been said before. Okay, Evie, could you talk a little bit more about what you do in your work? Because I was watching. I put the season on to get ready to talk to you, and I said, you have the first confessional of the season. Yes, I do. Yes. And you were talking about what you do in your work, that you study human evolution. Can you talk a little bit about like what that is like in practice? Yeah, absolutely. So my PhD is in human evolutionary biology. And so what I specifically study or what I did for my PhD. So, humans spent almost our entire evolutionary history in Africa, right? And that's where, the oldest human ancestors are, like if you've heard of like Lucy or Homo erectus evolved, like all the human evolution stories you've heard pretty much take place in Africa. And then around 50,000 years ago, the first group of humans of like our species left Africa and populated the rest of the world, right? But when humans did that migration, other human related species were still alive in some of those places. So if you've heard of Neanderthals were still alive in Europe and Asia when modern humans left Africa and came to those places. And it actually turns out that humans and Neanderthals interbred, like had offspring, did the deed. And yes, I understand how it works. Yeah, you get it. You're a dad. So as a result, everybody with some non-African ancestry has a small percentage of our DNA coming from Neanderthals. Wow. It's like small, like 1 to 2%. But basically what I studied for my PhD is from the genetic and biological perspective, like what is the impact of that DNA? And I especially looked at like immune system changes and things like that. And actually, like, not to talk your ear up about this, but the strongest risk factor for having a severe reaction to COVID is actually a Neanderthal
derived variant. So something that I was actually already studying for my PhD then connects to COVID. So yeah, so I studied the genetic side of these things basically. So if you have more Neanderthal ancestry, you are at higher risk for COVID? So if you have a specific segment of Neanderthal ancestry. Yes. So the way it works is like different populations we all have like 1 to 2%, but you and I might have different 1 to 2. Like the actual pieces of the DNA are different. So yes. It's actually a fraction that is particularly common in South Asian individuals. People with South Asian ancestry tend to be more likely to have this particular Neanderthal variant that is like associated with stronger COVID risk. Wow. Yeah, I didn't know we were going to get all of that. And then, Evie, like, what is your day like? Are you in a lab, or are you at a computer? Yeah, so I do both things. My PhD was a lot of lab work, but then I also do like the data analysis side. But my favorite part is when I'm like in the lab doing things, and that's where I get to listen to evolutionary strategy while I'm pipetting. But yeah, so I do both things. But a lot of lab, I grow cells in the lab. So you take like human cells and you feed them and stuff, and then put DNA in them and do experiments on them. So yeah, that's really cool. I like it. Yeah. Well, it's just amazing that from Survivor we get to talk to people from like all these different backgrounds and really smart people, and so it makes it really fun to be able to get the chance to have the opportunity to talk to somebody who's so knowledgeable. Well, thank you, and so that was like the specific thing in my PhD, but I just wanted to say also that so in studying human evolution, I got to this genetic part, but there's also elements of like anthropology and things like that I kind of alluded to on the show, which I feel like the reason why I like this field is because it's science, but it's science with like this bigger picture of like human history and like natural selection and like all those kinds of dynamics. So it's like fun science. You talked about that in that first confessional, or the first confessional you had talking about what you do, and you talked about how you study natural selection, and that's for Survivor. That was going to be like a great spot for you. Did your actual work help in any way with playing the game? I would say not really. Yeah. and like I think like the things that the elements where it probably came up the most were things like something that my PhD department focused on a lot is like energy dynamics. So thinking about, when you think about Survivor and what's the best way to get calories, right? So you might think it's spearfishing, obviously, because you can get lots of calories from the fish, but you also have to consider the energy cost of doing the fishing, right? So that's like you're expending a lot of calories and the chances of actually getting all those calories back is potentially low. So that was the kind of thing that was in my mind a lot of like, how can I not spend as many calories to maybe get some calories back? But it's like, did that really help me? I don't know. But I was thinking about it. Okay. So then you started watching with David versus Goliath, which only a couple of years ago. So at what point did you realize like, oh no, I don't just like the show, I'm going to be on the show? Oh my gosh. Yeah. I mean, I think a lot of people, the fun part about being a Survivor fan is that you watch it and you get to say, oh, well, they shouldn't have done that, or I would have done this, or I would have done that. And, so I think I definitely, as I was watching, always had that in the back of my mind. But it's just something that part of the reason why I thought I would be good at the show is that I clearly like, I'm smart. I'm doing a PhD and all that, but I really do think like my social skills are the thing that I value the most in myself. And so the more I was watching, I was just like, I really think I could do this, so it was kind of there the whole time, but I didn't really ever seriously consider applying until season 40 was on. And we actually went to Jeremy and Michelle had a watch party in Boston. I think Lirsa mentioned this when she was talking to you. And went to the watch party, and it was just like the funnest night of my life. Like it was just so fun. And like I'm not into sports or like anything like that. So I've never experienced like the communal watching of a thing where everyone's just like, literally it was sports. Like everyone's like cheering and screaming and like right. And I was just like, this is the funnest thing, And if I recall that, so Jeremy and Michelle had like a joint watch party. It's like, what I guess it must be like, like late February 2020. Yes.